Nu skriver tidningen att det blir krig igen. Det står om spridningen av hat och ett för hett klimat. Snart rasar allt ihop och vi får plundra kop. Sen blir det hockeyskydd på stan och byta barn mot mat. Och det finns många skäl att vara negativ. Men det är samtidigt en chans att bära rambokniv. Och när hungen härjar så blir ju det som en äkta 5-2-diet. Så låt oss ta en snaps för systemkollaps. För när polis och vakter flyr så blir det du som styr. Det blir som att du var del av ett dataspel. Där du har pappan och gevär och går på äventyr. Och din granne som spelar bas var kväll kan du plötsligt hugga ner och ha som björnskinsfäll. Du kan frysa köttet och sno hans hoj. Oj, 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 det här ska bli skoj. Så oj, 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 oj. Ta korna slut får vi ren och boj. Och du slipper från dina studielån. Jag tror att apokalypsen blir skoj. Det blir så vilt och fritt. Finns inget mitt och ditt. Ser du ett öra du vill ha så bara ta och dra. Nu blir det åka av. Snart kan du ha en slav och bygga hus in till ett vattendrag går också bra. Och när du kastar dig från en explosion tränas rygg och stussovaner och du får motion. Och du slipper strul med tandläkartid när tandläkaren vilar i frid. Så oj, oj. Blir vi barn på nytt, bara skrik och stojar i min tält och svär i en sagovärld. Jag tror att apokalypsen blir skoj. Men vill du hellre ligga där och vara sur och pessimist? Och känna känslor för de barn vi snart ska steka? Ja, då är det lite ditt fel om vår sista tid blir trist. När det kunde vara som att gå ut och leka. För oj, oh, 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 oj, nu blir det män med mask och Mad Max-konvoj. Nu blir det puckla på som i tecken två. Nu kommer män vara män och man blir scout igen. Snart blir det rumsrätt att gå i cowboyhatt. Jag tror att apokalypsen blir skoj.